Effektiv Total Service erbjuder städtjänster med tillhörande kringtjänster. Vi arbetar i huvudsak med städ, fönsterputs, bemanning inom handel och kontor samt hushållsnära tjänster. Bland våra kunder finns både företag och privatpersoner. Inget uppdrag är för litet eller för stort. Med spetskompetens och stor noggrannhet ser vi till att du som kund kan lägga över all form av skötsel på oss och ägna dig åt din verksamhet eller annat som är viktigt för dig. Välkommen till Effektiv Total Service.